Det är jättebra. Lite snett så. Lite snett så. Bra, bra. Bra. Balans. Det är bra. Där. Bra. Det är jobbigare än vad man tror. Det är okej. Två gånger. Ha inte så bråttom, Cassie. Ta det långsamt. Bredare. Spänn ut bandet först, spänn ut bandet, sen går det ner i benböj. Du måste ha spänna så, bra. Spänn ut bandet, stå bredare direkt. Bra, bra. Bandet ska vara spänt när ni går ner, är det? Bra. Ja, försök ha spänt. Går ni ihop och så går åt sidan sen. Gå ihop och sen sidan. Bra. Ja. Upp Lisa, upp Ashley. Hon gör ju inte det här, hon har ju spänt. Hon kör ju ingenting. Nej. Nu är den här jäveln. Den är ju snäckan. Långsamt på vägen ner. Det kommer att vara långt upp. Spänt, spänt, spänt. Ta ut händerna. Så. Okej, okay. Och så gör vi en sån. Så stannar vi där ett tag. Så långt ut, så går ni tillbaka. Gör ni 10 sådana, stanna här ute. Bra. 10. Stanna 5-6 sekunder så gör ni 10 sådana. 16 stycken. Lyssna för jävla dåligt. 16. Kör nu istället. Och så spänner du ut. Nu ska jag. Ja, det var typiskt.
Eller han backar. Så är det. Åh, bra, bra. Nästa. Fram till sträckare. Fram till sträckare. Lyfta fram varandra till sträckare. Bra, Ellen. Strålande. Det är